Velkommen til Unibus. Ja. Spennende? Ja, ja. Helt. Det er jo en, det er alltid nytt og veldig fint mellom å kjøre med noe nytt og sånn. Det er jo det er bra. Lykke til. Och se den bussen och köra ut med föraren som är glad och happy för den bussen och se hela hur bussen ser ut och allting. Det är ju akkurat sån en buss ska se ut. Så jag är väldigt glad. Det är en helt fantastisk natt. Och det är väldigt morsomt att vara till stede här och så se de första bussarna gå ut och det har varit ett lång process, många involverade, massa som har skett. Väldigt glad för att vi är här. Og dette er jo en merkedag for alle førere også. Det er veldig mange som får et nytt kontor, high-tech kontor, og det vet vi at de kommer til å sette pris på. Vi får også mange nye medarbeidere til Unibus. De ønsker jeg spesielt velkommen til oss.